God morgon. Jag spelade just in en vlogg, men det gick ju mindre bra för att det blev inget ljud. Jag testade att spela in med webcamen, så får vi se. Men det hänger inte med så bra. Jag ska komma hem, lämna Lilo på dagis. Det ser för jävligt ut och det får ni stå ut med. Och jag hoppas att det här jävla skiten hörs. Det blinkar en grön grej här i alla fall. Det verkar ju som att det spelar in ljud den här gången. Det märks. I morse när jag vaknade i köket märkte jag att det var lite tystare än vanligt, råttorna i köket. Kollar. Och det var en råtta. En. Det ska vara fyra. Nej, fem. Fem tror jag. Ja, anyhow. Jo, det är fem. Och bara shit, vad fan, hur har de tagits ut nu då? Liksom, det är vanligt galler, det är inga konstigheter. Ja, en råtta hittade jag direkt i alla fall bakom buren som satt där och tryckte. Sen så stod jag och funderade bara, vad fan kan de ha tagit vägen, bla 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 bla, kolla lite här och där. Ja, och sen när jag skulle ta fram kläder till Lilo, som är, det ligger liksom i lilla hallen så att säga, längre bort i lägenheten. Låter det som att jag är världens största lägenhet, men det är en fyra, den är ganska stor, och Spikes avdelning ligger längre bort i lägenheten. Ja, men vad fan. Så, det duger. Ja, jag är osminkad och jävlig, jag vet. Ja, där hittar jag i alla fall tre råttor som sitter där och trycker under en bokhylla som jag har som klädhylla. Eller ja, en hylla, det är ingen bokhylla. Ja, skitsamma. Ser åt Spike och hämtar lilla petboxen så jag kan fånga in dem. Och det tog ett bra tag, men till slut fick jag in alla, yes. Och sen undersökte jag buren och bara, vad fan kan de ha tagits ut? Och om jag fattar rätt så tog de sig ut genom ett hål som bara är lite, lite större. Det är på kanten än man fäster själva de här plastgrejerna i själva botten. Ja, skitsamma. Där är det ett hål som är lite, lite större än gallret. Och där måste de ha tagits ut. Så jag säkrade och ja, tillfälligt. Och sen så får jag fixa ståltråd så jag kan göra det bra. Ja, det blir säkert bra. Råttorna är infångade i alla fall. Hoppas de stannar där de ska vara. Ja, igår så var jag och Hanna bort till Netto. Lilo var med Nomi och Dexter och deras far Peter. Och de byggde snögubbe och snölykta och sådär. Hanna tyckte det var asjobbigt att vara med mig på Netto, för jag springer runt och kollar på allt och inget. Och jag som bara tyckte att hon är tjej, hon ska för fan springa där och kolla med mig. Men nej, hon bara tryckte upp barbapappa grejer i ansiktet på mig. Lilla Hanna. Ja, vilket fall som helst så köpte jag bland annat en julklapp. Nej, det gjorde jag inte alls det. Jag köpte såna här små polkagriskäppar, jättesöta, som jag har till granen. För igår så äntligen så tog jag upp i alla fall ljusen till granen. Jag skulle ta upp julpyntet också, men det är för mycket. Så jag bara, nej, jag skiter i det, orkar inte. Och sen vågar jag inte ha uppe för mycket heller på grund av prutten. Kissy, kissy, katten. Ja, det är väldigt lite i granen i år. Alltså det är ljus, det är polkagriskäppar. Prutt! Gå ner! Gå ner! Försvinn! Ja, det är... ja, den duger. Det är jättetomt. Det är lite glitter, det är polkagriskäppar och ljus. Men det duger. Jag har julgranen uppe typ strax efter nyår. Då tar jag bort den. Då är jag klar med julen. Och så. Fan, har jag någon skit här eller? Nej.
men... Och så kopplade jag in 360 till igår, Xbox 360. För det är bara Wii som har varit inkopplat hela tiden och det jag spelar på. Men då var jag sugen på lite 360, satt och spelade Shrek. Tänkte att jag skulle göra om en stund också. Och så jag inte lägger mig och sover. Det märks om det går bra. Annars idag ska storhandla tack vare den supersöta Ann-Sofie, hon kör mig. Och jag är så tacksam för det, för att utan en bil, skjuts, så hade jag inte kunnat storhandla. När jag går och handlar liksom, då får jag ta med mig Lilos barnvagn och packa den full. Och jag får med mig som max tre påsar, och det räcker inte så jävla länge. Men så jag är super tacksam. Måste komma på någonting som jag kan ge henne som tack för hjälpen. Jag vet bara inte vad. Ha. Och jag är så duktig på att spela in vloggar. Jag bara svamlar och sitter och säger hela tiden. Nej, nu ska jag dricka upp mitt kaffe. Och sen ska jag dricka must och spela Shrek. Det blir alldeles jätteasom. Men först, kolla om det här blev något ljud på. Och om jag törs visa det. Puss och kärlek!